Så även om du vill krascha nu så kan du inte? Nej, jag har svårt. Jag försöker. Jag är ganska duktig där. Ja, du är självlärd. Det är full fart neråt, men det händer inte så mycket. Är det full fart neråt? Ja, nu har jag full psykroder. Okej. Så ställer vi på läge mellanläge så. Latch och ljud. Så ser jag att det blir lite mer midleksplan här. Ja. Styr man med motorn eller? Det är med motorerna och vet. Ja. Men de är väl höjdroder?